So, let's do this. Ah, fan, om man får rött bälte. Farligt, farligt. Au. Säkert din mikrofon, Nick. Det är det faktiskt. Jag kan inte höra mig själv i mitten liksom. Åh, oh, fan! Min internet suger! Shit! Ja, jag försöker, men de är så långt ifrån mig! Oh yeah! Oh yeah, bitches! Oh shit, de är på dig, de är på dig! Han är isen, han är isen! Åh, han kan få en kompos! Fan! De är ju fan jobbiga att möta ju! Hej! Nej, jag tog ner det, jag fick en glitch. Yes! Åh, double kill! Fan, vad nice! Nej, tugga ner honom. Nej, jag har ingen av. Vad fan? Ja, precis. Alltså, de här vet vad de sysslar med i alla fall. Ja, fan. Ja, med du sedd! En in! Två in! Vadå? Ja! Nej! Han dog inte! Åh! Ja, men det är bra jobbat. Bra jobbat ändå. Du fick en tänk. Ja, du dödade honom. Ja, det är bra. Jag missade ett slag. Titta. Åh, snyggt! Snyggt! Det där var riktigt snyggt gjort. Yes! Krossade! Ah.